Eufonien, Eufonien, välkommen hit. Här finns elefanter och lejon och skit. Eufonien, Eufonien, när du väl kommit hit. Vill du aldrig komma hem igen? Tack. När vi är inne på det här internationella spåret så tänkte jag köra en liten nationalsång. Eufonians hymn och nationalsång som... Det var några kompisar som hade lite sådär, vad ska man säga, OS typ, och så ska man ju alltid sjunga någon nationalsång, och då hade vi ju låtsasländer, och mitt land hette då Eufonien.